Och hallå och välkomna till en utomordentlig eftermiddag med Tras. Och nu tror jag till och med ni kan gissa på vad jag håller på med. Jo, det är ju självklart en kökling, vad fan? Ah, stor och glor på. Fan vad coolt, jävlar det är många. Ja. Nu ska jag berätta här. Det här är inte vanliga Minecraft, det är ju vanliga Minecraft i sig, men... det här är en special typ av Minecraft. Vi ska spela Minecraft på en viss version. Jag kör nämligen hardcore nu, som ni tror det märkte på mina hjärtan. Och hela grejen med det här tänkte jag vara i den här en eftermiddag med Tras är att jag kör hardcore. Sen om ni vill se mer Minecraft hardcore så ja, gillar ni att kommentera eller whatsoever. Bara så jag får reda på det på något sätt och vis. I alla fall, jag kör hardcore tills jag dör. Ja, det fattar ju folk. Och när jag dör så kommer, vad heter det, jag lämnar över världen till någon annan som får köra direkt från det jag avslutade. Det vill säga att om jag dör när jag typ slöss mot Ender Dragon så kommer någon komma tillbaka här. Jag bara lämnar över till en annan så får vi fortsätta säga. Och så typ fortsätter han avsnitten eller vad fan han gör det helt efter den. Så bara fortsätter han så bara, åh här var ju Trasans första monument och här är ju hans gravsten han byggde. Och där är kistan han grävde ner som jag inte skulle hette för att det var hans ägodel, du fattar. Och sen när han dör så lämnar han över och sen när han dör så lämnar han över. Så det bara fortsätter det får alltid vara en spelare på servern och när han kör så kör han tills han dör. Och grejen är att då kör du så här att du kör på en server så att inte världen delitas. Så, ja. Där hade du hela konceptet. Så, alla kommer spåna precis här. Men jag kommer svårt att hitta spån. Så jag måste sätta ut ett block här så jag kommer hitta själv. Och det är large biomes också. För jag har alltid tyckt om det. Det värsta är att jag spånar i en djungel. Så det här kommer att bli mycket att röja. Som det effektivt skulle vara att väldigt snabbt hitta något liknande av det här. Fast alltid farligt att vara nere i ravin för det ramlar alltid ner monster, men det är alltså ett typ av skydd så om jag plockar jag tror faktiskt 3-3 räcker redan. Nej! Okej, nu när vi har bevisat hur vi inte ska göra det alltså. Jag stepp ner det första jag gjorde. Åh gud vad pinsamt. Åh gud, jag skäms fan. Okej. Nu ska jag bara försöka leva mer än 2 minuter i idén ändå då. Så ni faktiskt kan börja bygga upp där. Så jag får vara mycket försiktig på tanke på att bara ha ett liv. Så ni har då förstått hela konceptet. Och jag tyckte det var en fantastisk idé. Och jag seriöst har väldigt svårt att köra vanlig Minecraft. Så det var därför jag ville göra den här utomordentliga fantastiska idén. Jag använder de där orden alldeles för mycket nu för tiden känner jag. Men ingenting. För tänk då, när jag har kört det här i 600 avsnitt, fast jag kommer inte överleva så länge. Nu jävla kryper jag fram här. Åh gud, jävla kolet på andra sidan. 600 avsnitt från det här nu liksom. Och bara, åh gud, nu dör jag. Och så kommer det här. Vad jävla nobtrasan som dog, tänker han. Och så kommer och så bara, stor, mäktig mjöl. Fullt med mjöl som ingen annan får ta. Så. Ja, oh, något intressant. Men det blir lite, jag tycker det skulle bli väldigt intressant att se faktiskt. Speciellt sen jag själv, om jag dör och någon fortsätter då, om jag heter någon som är villig. Så kommer det vara ytterst intressant för mig att liksom bara se exakt hur världen fortsätter och upptäcker all det. Men jag ska fan, innan jag ska göra något farligt, ska jag ta allting jag äger och gräva ner. Jag har fan inte fått mina pengar, jag vill bara ha woodblock så jag kan placera. Så jag kan göra en säng! Kom hit! Vad gör ni i blockerna? Det är mer än en! Vad är det för en jävla incest? Så nu har jag tillräckligt för det. Nej, jag vill inte ens fråga. Så... det här är en väldigt säkerhetsrisk det där. Så jag tror att jag gör att jag helt enkelt... och när de andra har kokobinen eller att de inte är mogna än. Jag tror att de inte är mogna. Du har ju järn och allting där nere, vet du. Så jag tror att jag gräver mig ner för den här fantastiska gången. Hur gjorde man det här nu igen? Så gjorde man. Fast det ska bara in. Så där ja. Och just det, man kommer ju behöva mat också. Det här var ju inte riktigt planerat. Okej, nu får jag ju faktiskt panik här. Jag behöver ju mat också. Det var ju inte planerat. Åh nej, herregud. Jag behöver kolen dock för att hålla ljuset uppe, för annars får jag sitta brinn i en furnace hela kväll. Jag kommer inte upp igen i alla fall.
Jag behöver mat också, alltså nej. Vad har jag gett mig in på? Vad skulle Odin ha sagt? Vad skulle Thor ha sagt? Vad skulle... Åh nej, alltså finns det inget kol här. Jag vill upp igen! Det här idén var dålig! Åh nej! Det är kol där borta, men om jag hugger massa sten här, bygger en bro över. Tar en kol så jag kan göra en torch. Går upp igen. Gör ett svärd. Måste slakta den, för jag behöver någon form av mat innan jag svälter ihjäl. Och det är det som är det största bekymret här nu. Och sen är det innan det blir kväll också. Så måste jag börja... Jag får helt enkelt bygga ett eremithörl, men jag vill inte dö av skelett och sånt heller. Så jag får inte bygga ett eremithörl utan att ha en armor. Åh gud. Så att jag kommer ha väldigt mycket att göra innan jag kan göra någonting alls. Nu jävlar. Om jag stuper ner nu så slår jag sönder skärmen. Igen. Där. Otroligt irriterande och fucking koncentrera sig så du inte ska ramla ner. Man tänker ju så att nej, det kommer ju inte hända för jag är inte så värdelös. Men jo, troligen så är jag det. Jag har inte kört Minecraft på länge heller. Om man bara skulle få tag i det här. Kolla det. Men jag är väldigt orolig för det är ju hardcore, så jag får med att jag svälter igen. Och det gillar jag inte. Jag gillar inte det konceptet. Fem öre och djungeln är relativt svårt att få tag i mat. Om du inte mördar alla köklingar. Varför mördar jag inte alla köklingar? Snälla säg att det inte är på väg att bli kväll. Jag tar den sen drar jag. Jag behöver inte mer kol för tillfället. Det var nästan så att jag kvävde sin vägg där. Och nu bara gräver jag mig upp här och ser glad ut. Ugh. Jag har redan börjat svälta mycket och jag har inte ens sprintat och jag har redan tappat halvt. Vänta, är det inte i hardcore att du måste äta någonting för att... Eller jag menar, äta guldäpplen och sånt för att få tillbaka livet. Snälla, säg att det inte är så. Odin, visa din nåd. Men för i helvete, var ska det vara så jävla direkt i vägen? Vart är ginger när jag behöver honom? Åh, oh, jävlar, här är working table. Det här behöver jag. Jag behöver ju en pickaxe garanterat. För att hålla mina jävla resurser. Så jag kan greva mitt i mitt hull. Griva inte ens ett ord. Jag behöver ett svärd för att mörda köklingar. Jag behöver en yxa för att hugga ner mer trä. Jag brukar alltid göra åt andra hållet, men just nu så var jag så trött på. Och så behöver jag en furnace som jag inte ska ha precis i detta tillfälle. Jag skiter gärna, man får heta mig. Jag behöver mat, men den köker jag... Ah! Din gula unge! Jag kan ju söva bort nätter och sånt som är tur här. Jag måste bara kolla här. Har jag... Ja, det är hardcore. Yeah, I'm kinda fucked! Kom hit, köker jävel! Var skulle man då bygga det mitt? Alltså, jag tror att det skulle vara bäst att bygga upp i trä, men då kommer jag bara riskera att stupa ner. Men det känns som det skulle vara säkrast för att hålla sig bort ifrån monster. Och så skulle jag få en vy över vad allting som händer. Men då är jag inte ner i hörl och gräv och kvällar heller. Men jag har ju troligen en säng så jag överlever ju på det med. Oh, decisions. They are so hard to make. I like, you know. Jag måste ju faktiskt tänka. Och jag tycker inte om detta för fem öre. Ah, fan, jag är en viking. Jag hör inte hemma i djungeln. Jag tror till och med att jag klättrar upp på närmaste till det här nu. Om det inte finns något intressant så hugga ner hela. Fast det verkar finnas vatten där borta. Okej. Okay. Krossan. Fail inte det här nu igen! Det räcker med en gång. Jaha. Det trädet fick man inte klättra upp i. Normalt så hade jag försökt att klättra upp det. Men nu är det fan hardcore. Och efter att jag lärde mig precis när jag började så kanske jag... Borde faktiskt tänka på att det är hardcore. Om jag får tag i string. Kan man göra en woolblock till string? Ja, det femmer det. Nej, man kan jobba tvärtom. Och då tänkte jag, då kan ju fiska hela tiden och få mat. Så man kan bara få tag i string ifall man gör en jävla spinne. Okej, okay, det här är ju... En fin sjö faktiskt.
Jag är lite orolig för jag ser ingen riktig kök i närheten och djungeln är lite för stor. Jag gillar inte djungeln. Varför var jag tvungen att köra på samma sida när jag ska starta om världen? De här kan jag ju ta. För de kommer jag inte hitta på länge. Vart i hela... Seeds, ja! Jag kan ju odla vete, men de måste hugga upp ett stort plan, men det struntar jag i. Så ja. Fan, jag måste överleva det här. Det är ju Bear Grylls, förutom att jag dricker inte piss. Jag dricker mjöd. Mitt blod är gjort av mjöd. Ursäkta om jag låter lite halvt borta, men jag föreställer mig nu en bild av hur jag råkar skada mig själv och det sprutar ut massa mjöd och jag blir överlycklig. Det skulle vara ganska coolt om det var i verkligheten faktiskt. Mjöd! Fan, jag skulle bli emo då ifall det kom ut mjöd. Jag skulle inte leva en dag till en fucking mjöd. Men själv bara för att få tag i mjöden. Det låter ju ganska dumt, men... Nu ångrar jag faktiskt att jag säger, för nu låter det som att jag faktiskt är. Men jag skiter i djungeln. Jag kommer inte ens att respawna. Så jag kan bara springa ifrån och den som kommer att ta över för mig får fuck... Jag skiter i den, för... Då får han fan leta upp det här helt själv. Vad jag har byggt. Då får han klara sig själv, för det är inte mitt bekymmer. Jag vill inte vara i djungeln, jag känner inte att jag kommer klara av det. Jag må heta Trasan, Tarsan, Kjola Flöjt, men jag heter då... Ja, nu sa jag emot mig själv där. Men jag är då för fan, då var fan inte hemma i djungeln. Det var en jävla massa svordomar där. Och det var massa samma ord hela tiden. Jag behöver bonus för det här också. Alltså det här är väldigt bekymrande. För jag tänker att jag går här liksom för hopp för att heta en T-höna. Och börja vri nacken av en. Men nej, det får man ju inte. Och kakor behöver jag också veta för. Alltså jag gillar inte det här. Oh, jag får, vågar inte sprinta heller. För då är det liksom hej då. Jag måste få tag i någon form av mat. Halleluja. Säg bara att det var mer än en. Får. Alltså de spår ju i och. Varför tog jag large by miss? Jag gillar inte det här. Jag fick ta en check och så jag tror om jag lagar all mat att jag kommer upp till fullt. Jag tror också att jag snart måste laga. Jag tror att det är solnedgång! Nej. Jag tror att jag kan se. Djungeln måste ta slut snart. Men jag kommer nog ta slut före djungeln, så jag tror att jag får gräva ner i tör nu. Varför får man inte mat av får som man fick förr i tiden? Åh nej, det här är ju bekymrande. Åh herregud. Mer svamper, men jag vill inte ha sådana svamper. Jag vill ha röe nu. Okej. Vet du vad jag gör nu? Jag gräver ner mig. Jag har inte tid längre. Nu måste jag gräva ner mig för jag kommer svälta ihjäl annars. Åh gud, ner i termitör. Jag redan tappat min mänskliga värdighet. Men jag vägrar det! Jag tänker kämpa till sista man, men det är inte ens så spännande. Nu är det bara så törligt att hålla sig i liv. Och törligt är törligt. Ge mig kyckling! Ta! Okej. Jag ska lägga ner sängen. Då kan vi tänka vad första nöten Drosten spenderar det här är i termitör. Jag tycker om när det är så här lite halvlitet också. Jag menar, det ger illusionen av att det faktiskt är mysigt. Svält regerar vilken sekund som helst. Ja. Fan. Det är stängt. Ja. Kyckling. Kom igen nu. Ge mig tillräckligt med för att klara en dag till. Åh oh, gud, jag vill verkligen inte svälta er. Och så blir det inte fullt eller dålig spis. Ah, jag går och lägger mig. YOLO. Okej. Dag 1 avklarad. Ja, det är ingen idé att jag faktiskt sparar sängen här, för jag spånar inte vid sängen ändå, för jag är död när jag är död. Så vad jag kan göra är lika gärna att bara ta med mig sängen hela tiden. Första dagen i Minecraft avklarad. Jag ska fan edita in så jag har en skärm så. Dag 1, dag 2, dag 3, dag 4, dag 5. Ska ha det i hörnet, fast det kommer ni redan se för att jag redan har editat in det. Ja, vi kommer ut i djungeln! Det här är ju ett utomordentligt framsteg! I viking-teknologin! Yes! Åh, oh, en katt.
Oh, en creep. Ni får ursäkta, men när jag såg creepers så kom jag precis på det finns creepers och dödade inte de mig i en explosion? Jag behöver fisk för jag behöver verkligen en katt. Nej, usch, fan, nej, inte en creeper, nej. Men jag har i alla fall massa fläsk här för jag ska slå ihjäl koa. Då är ju det för att, nej, för fan. Jag kommer bli sprängd idag. Åh nej, nu blir jag ännu rädd. Jag kommer inte bort att creepers finns på dagen. Jag kommer bli paranoid. Kom hit, gris! Så nu har vi mat för den här dagen. Nej, för fan, nej, nej. Creepers, jag gillar inte ett äpple. Tappar de här äpplen nu för tiden? Vi behöver en kulle. Jag ska inte fan bygga världens jävla fort. Jag ska inte få titta in ett enda jävla creeperhuvud här. Om han bara var så mycket tänker på och titta in så ska jag krascha servern. För som är pil jag kommer sätta i ögat på. En hög höjd. Jag tror faktiskt den högsta höjden vi får för tillfället är nära djungeln. Så jag kan få tag i katter. Men fortfarande är det den nära djungeln. Och det är nära till vatten också så jag kan fiska. Där borta verkar vara en hög. Där också. Ja, det. Så är vi den från. Alltså jag tror att det här blir en relativt bra plats att börja på faktiskt. Så kan jag explora runt omkring. Jag tror att det blir en perfekt. Vi börjar själv med sko. Jag ska då fan inte dö av en creeper. Ju mer jag är färdig desto mer riskerar jag att dö av en creeper. Sådär. Gud, jag kommer behöva full enchanted diamond armor för grejen att det här ska ju sluta när du döder båda bosser och jag antar att det kommer kosta ganska många liv att döda båda två. Gissar jag på. Åh gud. Fast jag tror inte det kommer gå så långt men det kan ju alltid vara roligt att testa. Sen är det om ni vill se mer också. Jävlar, jag köter upp den här då. Jag glömde skriva det förra gången. Nej men fan, det är onödigt. Snor en helikopter full med LSD för mig. Usch. Och sen kraschen en millimeter ifrån mig. Usch. Ja, jag har spelat Arma 2. Nu har jag maten för idag. Jag behöver en farm också. Så jag behöver en ho. Jag behöver järn för att göra en hink. Vi har vattentillgångar så det är lugnt. Än så länge så ser det ut som att vi faktiskt gör framgång och jag överlever det. Jag tror faktiskt att vi kommer klara oss ett relativt bra tag. Jag har överlevt en natt. Jag borde göra så att jag sätter ut ett block varje natt jag överlever. Så kan jag bara räkna så 1, 2, 3, 4, 5. Fast det värsta är om jag är på semester då. Då kanske det inte går bra. Om jag är i semestern och letar upp ett stronghold eller något. Så kan det vara svårt att hålla koll på tiden där nere i grottan. Jag tror inte det kommer fira nu när jag tänker efter. Jag kanske går och kollar lite i paranoid som vanligt i Minecraft-filer om det står hur många dagar man har överlevt. Okej, nu har vi tillräckligt med utredning. Nu väntar vi på det här skita och flösa. Det här kan vi dock ta bort. Så bygger vi vår första stuga här. En fin jaktstuga i Värmland. Åh nej, jag får ge mig med den här rösten. Den här rösten kommer att förstöra min hals. Det här tar vi bort från där. Okej. Okay. Nu över till planarbetet här då. Jag tänker så här, att vi bygger en liten fjollig dretstuga här uppe på backen. Det blir ju inga problem. Vi bara slänger upp en slafsar upp och så trycker vi full med hjärnan. Fucking alla vapen så går jag fucking ska tillverka nukesen här. Och så ska jag kobla allting inom min syn så. Och så ska jag leta stronghold självklart då. Men då behöver jag en ändra. Men här ska jag bara fucking bepansra mig. Det är det första jag ska göra. Vilken farms det är att jag har en säker matkälla. Så jag inte behöver förlita mig på jakt. För tänk om jag är lite HP. Då kan det inte vara så bra att gå ut. Har jag trä nu? Jag kan fan till och med bygga ett trähus alltså. Nu skiter jag i att jag hatar att det blir fult. Men jag dekorerar här när jag är färdig. När jag har. Jag börjar med att bygga ett fult jävla skabbträhus som man gjorde i början när man började spela Minecraft för några år sedan. Där får ni leva med att det kommer att vara fult för ugh. Jag tycker det blir bättre. Jag vill ha den här sidan emot mig när jag kollar ut. Så vi kör på ett fult skabbigt hus det första vi gör.
Sen så bygger jag ordentligt hus när jag får tag i resurser. Men nu skiter jag. Jag tänker inte riskera hela mitt fucking liv för ett fint hus när det här handlar om att överleva. Fint hus ska jag göra när jag har full enchanted diamond armor. Åh gud, tänk vad man kan göra när man har full enchanted diamond armor. Jag kan ju bara gå runt och puna bitches och swag all fog life money. Bitch. Nej! Rin. Okej då, vi kan väl ha lite design. Bara för att ni sitter och griner där i bakgrunden. Nu kan ni fan inte klaga på jag att jag... Åh gud, först jag får ju tillbaka 2 kronor. Nu kan ni inte säga att jag inte hör ett designsmuxin. För nu blir det i alla fall något bättre än ett fult trähus. Plus att det är lite billigare än att bygga ett trähus. Jag kan till och med bygga ut. Det var det tydligen inte. Men i alla fall börja bygga ett hus. Så då slänger vi på med en dörr här. Åh jävlar, jag hade ju mycket trä. Faktiskt mycket mer än vad jag trodde. Fan, vi vrider på med en kista. Det gör vi fan. 2. 3. Sätter vi plonkar ner dörrar där. Lyser upp. Och så lyser vi upp. Nu har vi säkrat lite i alla fall. Pong. Egentligen ingen idé att jag lägger saker i kistor för jag kommer ju annars dö hela tiden. Nu jävlar ska vi koka kött här. Koka grillen menar. Fan höll jag på med. Oh jävlar, jag förlorade ingen mat än. Det var därför jag inte satt och hoppade i djungeln som jag gjorde i förra dagen. Så, nu har jag fullt liv också. Nice. Slafsa ner allting. Allting ska ner där. Så går jag ner och gräver jävligt försiktigt. Men då behöver jag torches också för att jag tänker att äpplen kan faktiskt ha med mig. Det är anti-dag-grej. Åh, oh, jädrar. Jag kan ju inte söva när jag har öppet tak. Det är just det, det var därför jag skulle gräva. Vi gör en hej, kom och hjälp mig, tycker jag. Har jag inget kol kvar? Ja, just det. Ibland har jag hjärnsläpp. Plonk, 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 plonk. Säkerhetskol ifall allting går åt helvete, så. Puff. Puff. Lite torches lär jag alltid behöva. Ungefär 4 stycken. Sen bygger jag stegar hela vägen ner. För det känner jag blir en utomordentlig. Nej, vad håller jag på med? Dåligt spel. Så. Där. Jag känner att jag inte borde knö upp alldeles för mycket av marken här. Så. Slå ut ett fint rum här och så bara målar jag ner en massa sten. Det värsta är att det här är nog det längsta jag någonsin har kommit på Minecraft utan att dö. Ja, det jag vet att det inte helt stämmer på grund av att jag dog i början, men fuck you! Det gör det bara mer spännande. Jag vet redan hur du kommer sluta. Det kommer sluta med antingen stupa ner för ett stup, råka land i lava, och gud, jag måste ha en hink vatten med mig när jag nere går där. Eller så kommer en creeper och spränger sig bakom mig. Jag är jävligt säker på att det blir creepy-delen. För då, fy fan, vad har det hänt en gång? Usch, nej, jag vill inte. Jag hatar creepers. Och jag är den enda som gör det. För det har ju aldrig någon gjort den förut i världshistorien. Men fan, jag behöver inte oroa mig. Jag är mer viking än vad det här spelet klarar av. Han kommer spränga sig själv på grund av att jag är så fantastisk. Och jag kommer bara skratta åt för att han dog. Och när folk dör är det roligt. Nej, ja, precis. Nu blir det lite awkward här. Fan, vi kör på så. Vi behöver järn, behöver vi nu. Det är det viktigaste. Tur så har jag en pickaxe en gång. Vi har massa trä, vi har faktiskt mat. Vi har inte dock planterat farmen, men det är därför vi behöver järn, ja. Så det här kan ju sluta bra. Det kan sluta ett helvete, men jag... Åh, oh, för fan. Men får jag full diamond armor och alltid med min hink med vatten ner... Då lär jag klara, men jag vågar dock inte gå in i nedden en enda gång. Vänta, behöver inte jag gå in i nedden för att göra fucking enchantment table. Jag bara ber till Gud att jag inte behöver. Fy fan. Borde finnas något järn här någonstans. Sen så här, ska jag bygga en stenmur runt huset så att jag får en liten innergård? Ja, det borde ju allra bäst. Sen måste jag bygga ut och sen med half step så spillen inte kan klättra över. Sen måste jag bygga så jag kan klättra upp på muren och kolla ifall det finns en creeper eller din.
Jag behöver dock som fan tror jag att jag behöver en jävla katt, även fast jag... Här heter mina... Jag tycker om katter. Det här är en sån som kommer till person till person, men grejen är att... Nu kommer folk hata mig lite för det, men det kan ju vara lite roligt att veta ändå. Att personligen, jag har ingenting emot katter. Om jag blir erbjuden liksom att ha en katt, om jag har tiden för den alltså, då skulle jag inte tacka nej till en. Men jag skulle hellre vilja ha en hund. Även fast hundar är jobbigare att sköta. Men grejen är att jag känner att jag har ganska dålig erfarenhet av katter då, att de river mig hela tiden och driver. Ja, jag har till och med haft ett scenario när en katt driver på mig, så jag är inte så himla förtjust i katter. Så jag föredrar hundar framför katter, för ja, hundar är snälla och goda, och katter, nej, de bara river en och så, nej, jag tycker inte om det, de är jättegulliga om det är snälla katter, men sen har de den här jävla dretkatterna som ger helvete. Fast det finns ju drethundar också. Vad fan, jag menar liksom, är det en större majoritet vad folk gillar liksom, är det liksom mest av de människor gillar hundar eller katter, jag menar fan inte. Fan, kommentera vad ni gillar för fan. Kan jag ju se det, jag får se ifall majoriteten gillar hundar eller katter. Eller kanske gillar både och. Skriv en kommentar, ja, kolla fan. Det skulle faktiskt vara intressant att se. Det skulle vara liksom helt utmodentligt. Jag tror att det ska vara min base of operation också. Notera att jag skriker väldigt lite det här. Det är därför att jag fortfarande har återhämtat min röst från den fantastiska LOL-videon jag håller på med. Jaha, jag får gå upp och göra. Alltså, det är roligt med LOL-videon jag gör. Jag gör en sån här uppföljare till hur man blir 1337 på LOL. Jag tror det roliga är det med det är att jag trodde aldrig jag skulle säga det, men när jag gjorde den så var jag tvungen att säga så här: jag har spelat för lite LOL. Var det där en creeper? Det var en spindel. Ugh. Alltså, jag höll seriöst på att få hjärtstopp där. Försvinn! Ingen vill veta vart du köpt din fula tröja. Ingen vill veta vart du köpt din fula tröja. Oh, jag kommer, oh gud, vilket helvete jag kommer ha att titta ut här. Så. Det är därför jag bygger ut så här. För även fast det skulle dyka upp en ful spindoloid, så skulle han inte komma upp på tak, och jag ska sätta en torch på tak. De kan inte spåna på halfblock, va? Kan man säkert, vet du, för att de updater som är. Men därför kommer jag som en säkerhetsåtgärd sätta ut ett extra block här uppe, så att jag kan sätta en torch. Alltså den här alltså. Plonk. Säkerhetsåtgärd. Fuck yeah. Fuck life. Jag behöver fortfarande inte äta. Det här är ju faktiskt, ser ju väldigt lovande ut. Jag undrar om det skulle vara väldigt vist att göra en trap då jag faktiskt. Kan man placera dem så? Jävla, det visste jag inte. Jag får göra en till steg då. För fan. Kom igen, det blir kul. Sådär. Det var lite mer än en steg, men jag tror nog att jag överlever den där förlusten. Oh, jädra, vilket... Jag har tusen med en litet fint skyggor. Jag har sagt att jag försöker. Jag mördade 600 miljoner människor och plundrade och drack mjöln hela livet ut för att få det här skägget. Ja, du med. Och jag sätter trapdoren på fel sida för att jag är en inkompetent idiot. Jaså, du med. Oh, creeper! Nej, vi är lite... snake! Uff. Då kör vi på dem. För jag använder självklart varenda stick jag kunde. Jag gör så här. Jag gör en ny pickaxe. Och sen liksom blir det här en eftermiddag med tross. Och så kan ni helt enkelt säga, ska jag fortsätta med den här hardcore-serien och så, att sen folk fortsätter där? För det här kan jag spela utan problem liksom, det är ju inga problem. Det är ju precis som att spela Crusader Kings, Victoria 2, Europa Universalis, Total, åh gud, och tänk alla de där nya spelarna som kommer snart. Åh gud, ockupera världen, ha oifrågasatt makt. Åh, jag får starta världens största vikingimperium! Ha monopol på slavhandel och mjöd. Okej då, förlåt. Inte slavhandel, trälhandel, så. Nu sa jag som en viking. Jaja. Jaja. Höj till kommentarerna. Och, just det, det märkte jag på förra videon när jag gjorde. Jag ska göra det. Jag skrev höj till kommentarerna. Och så skrev de, va? Och så skrev de, hojt, hojt, hojt. Så jag liksom bara, vad fan skriver de hojt för?
Och sen bara kollar jag igenom. Oha, de försöker alltså säga höjt. Jaha, jag förstår. Alltså, när du höjt T, då menar jag alltså i begreppet. Fan, vi kör så. Du höjter T ifall du skriver. Du skriver höjt eller höjt. Det blir roligare än att skriva mer faktiskt blir det. Skriv bara höjt. Och inte vara för höjt. Jag menar att du skulle skriva alltså, att om du vill. Men fan, skriv höjt. Fan, det blir fucking Jolle Swag Money Bitches Fog Life. Här får ni se en bild på Per Morberg. Tja.